bananer. Eller tänker jag fel? Ja, det är därför han är sista syn och måste möta Ashley direkt. Rättvisa? Det är att du ska gå just det. Ja, det är fel grej. Skriva 7 bananer. 7 bananer! Så det är lite handwarms just nu. Och 7 bananer är känd för att spela lite vad tusan han känner för. Det är en och i hederligt sällskap utav Erdi, tror jag. Hallå! Tjenare! Artie in the building. Hur är läget? Det är bra, är det själv? Det är nice. Det har varit trevligt i nipponesiska landet. Det har varit nice faktiskt. Jag har varit hemma i en och en halv vecka, tror jag. Ja, skönt. Ska säga, de har börjat. Ja. Yeah. 7 bananer, han hoppade in lite i sista sekunden, så right. Du, jag tänkte lite samma sak, popularity och pie, men vi får respektera att han vill köra warm-up. Okej, okay. Vad tror vi om Hans Roy? Jag har aldrig sett den. Jag har sett den, och alltså, problemet är att vi får kvar Roy, liksom. Han blev softgimpad av Baron vid kanten på 78. Nej, det är väl säga, om han jag skulle väldigt duktig på reaktionen också, senast jag spelade med honom. Ja. Race är mycket som är chic, känns det som. Alltså grejen med, största problemet med Roy är liksom att de få killarna han har är ju ganska alltså, conditional. Så. Han är väldigt dålig på att avsluta stocks, han är väldigt dålig på att överleva. Och de två tillsammans gör ju honom till en väldigt dålig karaktär. Har Roy någonting för crouch-känsla också? Någonting som inte går i crouch-känsla? Alltså... Det skulle vara F-smash i sådana fall. Grab? Nej, men... alltså hans grab är ju ändå helt okej. Okay. Ja. Man ska inte sova på hans grab allt för mycket, men samtidigt kan man nästan göra det upp under mig. Men det var helt... Royen börjar spela så jäkla bra för att kompensera sina brister, känns det. Okej, det får säga. Och jag vågar säga att Roy skulle åtminstone i praktiken ha bättre fördel mot fastfallers. För många så här skumma karaktärer kan åtminstone komma fastfallers. Så... De kan i praktiken vinna på lite hårda punches i rad, men... Mot Cheek känns det som att det är väldigt mycket njuter att hon måste vinna. Nej. Jag blev så överraskad över vilka vinklar folk hittar med Cheek när de recoverar. Det känns som att ibland så här bara, hur lyckas du vända dig om och köra den vinkeln? Jag förstår inte. Men jag antar att man lär sig det när man recoverar med karaktären. I mitt huvud så går av det jag vet om uppen så får jag inte vissa recoveries upp i huvudet. Det där var ganska lätt för de började bara retreata bak och sen hoppa upp till slutet. Men vissa gånger känns det som att de lyckas kräla sig upp på banan på vinklar som inte borde gå. Jag tänker mig att om man ska spela Roy så tror man måste bli riktigt saftig på dashdance. Det känns som att man wavedashar lite för mycket, eller vad tycker du? Ja, vi får se. Jag det är mest F-skadet som har börjat gå nu, men F-smash. Det var nice. Det är fake. Han får fortsätta slänga ut F-smash, tror jag. Det har funkat hittills. Last stock! What is up? Even game. Ashley såg inte jättenöjd ut med den där stocken. Inte jättenöjd. Det är fire, alltså. Ja. Om 7 bananer lyckas. Ett game i alla fall. Alltså, grejen är ju den liksom att... Hade haft några bra andra attacker, då hade ju F-smashen varit en väldigt intressant mixad, typ punish. Men det är lite samma sak med Mario, liksom, att man försöker också få döda folk med F-smash. Då kan inte den låta bli att bli lite uppenbar. Så jag måste stanna Roy, jag tror inte det. Det är också intressant med Roy's upp B att man kan, alltså man kan göra det med Mars också, men man kan betydelsefullt vinkla hans upp B väldigt mycket. Alltså man kan recovera väldigt horisontalt, mycket mer än vad många kan tro i många fall. Liksom. Vet du när senaste poolen är? Jag vet att jag har klockan 1. Jag vet inte om det var något tid för paus, men om jag minns rätt så skulle själva slutbracket börja vid 4. Så. Jag gör en vild gissning på att den sista poolen börjar 3. Nu kör vi mainen istället. Ja, yeah. Utdatera. Som är intressant. Stacken. Jag missar lite text. Nej. Nej. Yeah. Nice. Det är också så här. Ja, kan jag lyckas ta sig upp på banan? Ja, vi kör på den.
Jäklar, Flippy taking notes alltså. Han bara, alltså, jag skulle kunna bara F-smash det här istället för att bara göra min, försöka göra min pillar combo. Ungefär lika starkt. Jag tänker han borde shine istället när han kommer upp här, för att ansatt om en sån där duktig vansflex så kommer han ofta få avgörande. Jag tänker mig att i många fall så kan man väl punisha ansattecken, eller? Jo, det kan man också. Det beror lite på vilken attack man använder, men det är det som är så kul när man ser sen med Armada och kör Peach och bara kör till när liksom. Jag vet inte. Tja, Rana, M-Bat, kul att du följer med, följer oss. Ja, jag tycker att jag har grabbat. Ja. Jag vet inte om den där Shine-stalen var i så här, tanke att han skulle hoppa ner med när eller någonting, men det känns som att det hade förstört lika mycket oavsett om jag får... Nej då. Åh, nej. Ja, ja. Den stark. Det är synd, han började ganska starkt sen då. Falken. Master falling in the clouds. Ja, fallet, fallet, fallet. Okej. Du, det är smålet du. Ja, bra slag. Snygg tech, snygg tech. Kan han run with the tech? Nej, kan han inte. Ja, synd. Men om han har lasat den så har han fått jabbrisen.